Hallå allihopa, jag heter The Azed och jag har startat en ny Let's Play på Cry of Fear. Det är ett mod till Half-Life 1. Jag tror de flesta har sett det här spelet eftersom PewDiePie spelar och alla kommer att klaga, jag vet. Men ni behöver inte klaga eftersom jag vet att han PewDiePie spelade. I alla fall, jag tänker inte köra igenom det riktiga spelet än för att det är för stort helt enkelt och jag har inte så mycket tid på mig. Så jag kör bara en custom campaign. Ni får gilla och subscriba så blir jag jättetacksam. Ni får gärna favorisera och gilla filmen. Jag ska köra en custom campaign som heter Her. Tror jag. Ja, Her. HER eller Her. I alla fall, nu kör vi. Medium. Dirt. White. Allt börjar med att allt blev grått och svart. Introduction. I loved her. We were in love. Yes, the bond between us can't be broken by anything, but I see it in her eyes, a fear. But a fear of what? Well, I'm here to protect her. What could she be scared of? You, maybe? Maybe. Jonathan Lockdown Jones. Yes, då kör vi. Börja ett gulligt litet hus. I think this is a fake door. Tror att det är en fake dörr? Vadå fake dörr? Att den är målad eller? Det här spelet är gjort av svenskar, så alltså reklamer och sånt på det här spelet är svenska och allt sånt där. Så jag kan se här kanske. Står det här. Ja, just. Vad står det? Nej. Jag såg inte vad det stod, men de flesta reklamer. Här! Vad står det? DN, TV och radio. Så står det. Det är svenskt, tror jag. Det måste det vara. Va? Vad hände där? Varför löste det upp för? Varför lyser det? What the fuck? I think this is a fake door. Men du tror att alla dörrar är fake dörrar? Är du dum eller? Här då. Yeah! It's way too dark in here. I need to find something to light my way. Vilken tur att jag hade en ficklampa här idag. Har jag mycket ljud på nu? Wow! Wow! Satan. Måste kombinera de här två. Måste kombinera de här kombinerna. Yes, då kör vi. Dö. Tack. Åh, du ligger med huvudet utanför väggen. Det är nice. Det är nice man, jag vet hur du känner dig. Nej, jag bara skojar. Okej, vad ska vi göra nu? Vad ska vi ha för någonting? Har han något? Nej, hej. Undersök. Nej. Smike in här för ingenting. Bara för att han... Och Daim! Nu vet jag vad vi gick in här för. Gimme that. Papperskorg. Gimme. Ge mig! Nu går vi ut. Nu går vi till nästa. Vad det nu är. Wow! Du. Du ska få ta nummer tåpe. Tack. Vad söt. Shit, vad satan vad söt.
Och en lapp. They're waiting for you, darling. Upstairs. With love. Henne. Puss och kram. Puss och... Nej, kram och puss. Kram och puss. Xoxo, xoxo, xoxo. Me gusta. I think this is a fake door. I think this is a fake door. Du tror jag... Ska du testa att öppna dem någon gång? Eller ska du... Ska du försöka dra upp dem? Istället för att tro att det... Fake dörrar. Den här... Det var en vägg här förut ju. Det var det som lös. Nej. Nope. Hej. Nej. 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 Oh. Nej. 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 The fuck. Va? Det var en korridor för. Hur hamnade jag här? Ah, ja. Det får ni veta i nästa episod. Del heter det. Av mitt Let's Play of Cry Fair. Ni får subscriba, gilla och rata. Eller nu vad det heter. Jag vet inte fan. Men kolla gärna in min kompis kanal också. Jag kan länka på filmen. Eller så länkar jag... Jag länkar på i description. Ha det så bra allihopa. Hej då.